Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Inspelningen. Varsågod, du har klarat. Tack så mycket. Ja, Max, det här var ett tag sedan. Ja. Nästan ett år sedan, eller över ett år sedan. Men jag vill ändå att du berättar din minnesbild av händelsen. Så har jag eventuella följdfrågor därefter. Men ta det från början, så att säga. Alltså, alla från början. Det tycker jag. Alltså, jag visste ju när jag var på byn och så tog det lugnt. Yeah. Ja, så bara hade det trevligt, alltså, som vanligt. Alltså, umgicks, alltså, bland EFA-folket och sånt där. Mm. Sen så kommer han och så säger att då Albin har... Alltså, då gör han klar. Kommer då säga att Albin, han har haft ett disput med hans son. Och då tänker jag, varför kommer den vuxen man och säger det? Då sa jag till han, då behöver inte du stå och ta det här liksom. Löst, säg till han, bara låt han vara liksom. Sen så går han och hämtar, efter vi har stått och tjabbat 10 minuter eller någonting sånt, så går han och hämtar geväret i bilen och riktar dem mot oss och vi springer. Och jag sprang bak tatueringsstudion, gömde mig vid gamla biblioteket, sprang hem efter jag hade ringt min mor. Jättebra. Det sa att du stod och hängde på byn. Var någonstans mer exakt är det? Alltså, det är framför Julias på torget. På torget där, ja. Okej. Okay. Ungefär vilken tid var det här? Var det sent på kvällen eller mitt på dagen? Nej, eftermiddagen vid 4:50. 4:50, okej. Okay. Hur länge hade ni varit där då? 20 minuter typ. 20 minuter. Ja. Tre till en halvtimme bara. Ja. Och... Hade ni sett, för det var någon dispyt som du sa, mellan Görans son, som heter... Jag vet inte. Nej. Hade ni sett honom innan, alltså Görans son innan? Är det någonting som hade hänt alltså, innan då? Jag innan kan Göran inte peka ut den direkt, alltså, för jag känner inte dem, för att de är alldeles så unga. Det är inte min vängrad där. Nej. Och jag umgås inte direkt med dem. Nej, nej. Så nej, alltså jag har typ aldrig träffat han innan. Så alltså jag har sett han en gång i byn någon gång. Ja. Ja, men inte mer än det. Men jag menar mer på när ni stod där innan Göran kom med bilen. Hade nej, ni sett? Nej, inte vad jag kommer ihåg. Nej. Alltså jag var med vänner och sånt, så jag tror inte jag har sett han. Nej. Det var inte så att ni såg Göran som komma förbi åkandes? Nej, enda gången jag såg han komma förbi åkandes, det var då när han körde ner han med... Okay. När han hade själva sig det bilen. Okay. Vilka mer var det på torget där som du kommer ihåg? Det var du och Albin. Ja, Albin, Edvin. Edvin, ja. Melko, Anton. Ja. Men var de bredvid er eller liksom var de... Albin och Anton då stod ju liksom, om vi säger att jag stod här när du ringade in, så stod de väl lite längre framför mig där. Och så kom han då där och började prata med mig längst med, alltså. Och så blev det en disput när han började höja ton och sånt på mig, så sa jag till honom att han kunde ta och sätta sig i bilen och åka tillbaka där han kom ifrån. Hur var stämningen? Ja, den var väldigt otrevlig, för han kom upp och så snackade mycket om mig när jag... Och min barndom säger att han har bytt blöjor på mig och sånt. När jag var yngre och sånt. Så jag vet inte varför han håller på och sånt där. Så jag sa till han helt och hållet, det är skit och jag blankar Stefan. Förlåt på mina ord. Ja. Ja. Det var det jag sa. Och vad händer då? Det är då han går till bilen. Och vad gör han? Vad gör han då? Precis när han kommer till bilen då? Ja, då öppnar passagerarsidans dörr och då tar han ut det i värdet och riktar det ut. Sen går han tillbaka och sätter sig i bilen och börjar sätta på video. Kommer du ihåg vilket sorts vapen det var? Det är avlång pipa i alla fall. Alltså, jag vet inte om det var hagelgevär eller om det var jaktgevär, men det var något liknande. Okay. Och... kan du ungefär se hur han håller vapnet? Ja, han höll ju i det längst där nere och sen så tog han där uppe i det.
Ja, och sen så vände han sig om och gick till bilen sen igen. Efter han hade hållit tillbaka. Så satt han tillbaka där i bilen efter han hade gått fram mot oss. Där vid framdelen av bilen. Så han gick fram mot oss? Han gick fram till framdelen av bilen. Mm. Och ställde sig vid huven med vapnet. Kommer du ihåg om han, du sa här innan att han riktade den? Ja, så alltså han höll ju det i alltså besinning. När han, alltså när han tog fram det så höll han det så. Och vad jag såg så såg det ut som han pekade mot oss. Okej. Okay. Ja, han inte tänker så mycket spang. Nej, jag förstår. Men vi kommer till det. Men är det någonting mer du ser han gör med själva vapnet? I allt det här? Inte vad jag kommer ihåg. Nej. Du har uppgett i förhör på sidan 43 med rättens tillåtelse andra stycket mer kring vad han gör mer med vapnet så att säga. Så du får lyssna på vad som står antecknat här i förhöret så får du se om det stämmer eller om du kommer ihåg det. Andra stycket där. Göran håller först vapnet med båda händerna. Sen riktar han det upp i luften med ena handen. Han tar något från fickan och trycker in i geväret. På det sättet man laddar vissa hagelgevär. Vad jag såg när han tog upp geväret? Ja, det kommer jag ihåg nu. Okay. För när han plockade upp geväret såg det ut som att han tog upp någonting från lumman. När han skulle väl trycka in underifrån. Okay. Så höll sen på kolven. Okay. Så han tog någonting från fickan? Alltså vad jag såg i rörelsen. Alltså jag såg han gör så. Bara. Så okay. Det kan ha varit att han tog upp något från fickan tänkte jag då. Okay. Och liksom tidsmässigt, hur lång tid tog allt det här när han hämtade ut vapnet och att vi sprang därifrån. Det tog, alltså jag kommer inte ihåg exakt, jag sprang, jag hade ryggen emot när jag väl såg i värdet efter att han hade dratt upp det. Så jag hade ryggen emot så jag vet, jag kan inte svara på det. Nej. Exakt. Men var det liksom flera minuter eller var det han sekunder? Han hade ju inte i värdet flera minuter. Nej. Det var ju mer typ 10, 15, 20 sekunder kanske, tror jag. Okay. Någonting där mellan. Och då är det när han börjar rikta det som ni springer, eller? Nej, alltså det var så fort jag såg att jag tog upp det så här och satte bägge händerna på det. Då kubbade jag och vände. Ja. Och var springer du då? Det var det jag sa innan om själva om man står mitt på torget som du visade bilden. Mm. Så sprang jag där, om pizzerian Melody var där, så springer jag mellan husen på vänstersidan av Melody. Och sen in bak, där det är en stor gräsplan och ett hus som kallas gamla biblioteket i Vinslöv. Och gömmer mig bakom en häck på vid, vad fan heter hon? Det är en polares mammas hus. Okej. Och vi tänker, Melody, det ligger på motsatt sida och Julias livs. Ja, det ligger bakom så att det var som han stod och tittade på det. Alltså det var det hållet jag sprang. Okay. Det hållet han tittade åt. Okej. Okay. Mm. Och om vi tänker avstånd mellan att han hade det här vapnet, stod vid bilen och er. Vad kan det vara? Alltså jag kan inte exakt, jag är inte så bra. Nej, på avståndsbedömning, men 10-15 meter till 20 grader max. 10-15 meter, 20. Är det här torget stort? Nej, inte så stort. En liten by. Ja. Bara en kontrollfråga där. Du sa att han tog ur vapnet ur passagerarsidan. Gick han mot er då? Han tog vapnet ur passagerarsidan. Det var ju den som var mot Julia Livs. Just det. Så går han ut till motorhuven och så ställer oss och tittar rakt på oss. Alltså han riktar blicken rakt på oss. Mm. Så det är det enda. Okej, okay, så han... Alltså vad jag vet. Alltså, han gick inte mot oss, vad jag vet. Nej, okay. Men sen efter så gick han och satt sig i bilen, som det visas på video. Okej, okay, men det har du bara sett på video? Exakt. Det har du inte sett på grund av att du sprang då? Är det nej, för jag hade ryggen emot. Okej. Okay. När ni står där först och pratar innan han går tillbaks, innan Göran går tillbaks till bilen då. Ja. Var är Albin i allt det här? Ja, för man han stod framför där borta.
Alltså kanske 5 meter eller typ 4 meter ifrån. För att det var jag som då snackade med han, så då tänker de, här lägger man inte direkt i det. Så jag stod här och han här, så stod vi här där både sputt och pratade. Och så kan de ha stått här borta lite längre ifrån. Mm. Jag kommer inte ihåg hur allting hände så snabbt. Nej, precis. Men det kan ha varit att de stod närmare med en 4 meter, jag vet inte. Mm. Men frågade Göran någonting om Albin eller? Inte vad jag kommer ihåg. Nej. Hur var det? Vad vet du om den här dispyten mellan Albin och Görans son då? Nej, alltså det enda jag vet är att han hade kallat någonting varandra fram och tillbaka och sånt och sagt om personer som gjorde hit och dit, och sen så vet jag inte mer vad som hände. Vad jag fått reda på nu så har det varit någon dispyt med han och Albin som har eskalerat eller vad fan det var. Men mer än så ska jag inte säga. Nej. För jag vet inte. Nej. Men den här ordväxlingen eller någon snackade med hans mamma, hade det varit på sms eller? Jag får mig det var på sms eller något okay. sånt, men okay. Ja, det kan ha varit på någon social media med, men jag vet inte. När du sa till Göran att du inte ville ha någonting med honom att göra, ja. Sa Göran någonting då? Reagerade han? Nej, det var då han, det var, jag tror det var då han vände och gick. När jag sa till honom att jag vill inte ha någonting med dig att göra efter att jag hade sagt att jag skit och blankast i. Mm. Att han hade blivit blöja på mig när jag var liten, så sa jag nu att jag vill inte ha någonting med dig att göra. Jag får mig det bara exakt. Okay. Jag vill ändå bara se om du kommer ihåg att du har uppgett det här till polis i vart fall på sidan 45 längst ner. Ja. Och det är det någon mening ner där. Det är ett förhör från den 20 september, men du har även uppgett i det första förhör. Men, ja. Max sa till honom att det brydde han sig inte dugg om. Han sa att han inte vill ha med honom att göra. Det var då han sa, vänta du bara. Och gick och hämtade geväret och ställde sig vid bilen. Ja. Han sa, bara vänta du. Och sen så gick han till bilen och hämtade geväret. Okay. Och du kom ihåg att, eller du sa han spontant innan att han riktade mot er. Alltså som i er båda. Är det så du uppfattar det? Alltså jag vet inte. Jag kan inte exakt sätta punkt på var han riktade för att det var så stor passyta avståndet ifrån där. Så jag vet inte. Jag kan inte titta rakt in i pipan läsa. Men det var så du uppfattade att det var för oss båda. För han var ju sur på han, för han har haft en disput med hans son. Så det kan ju varit mot oss bägge två. Eller, för jag vet inte om det bara var enbart på mig. Men du kände du att du var besinningen då? Ja, precis. Men du tog över diskussionen med Göran. Är det ja, så alltså, jag ska förstå det som? Eller? Nej, alltså jag ville ju inte ha något med han att göra. Jag ville bara ha bort det liksom. Sånt. Så när han gick till bilen tänkte jag, vad skönt. Nu drar han, men då drar han inte. Om du tänker dig Görans, ja, hur verkade han? Ja, väldigt, väldigt liksom sur, krängd. Liksom, inte vad jag vet, alltså jag tror han kan ha druckit om för att han körde. Jag vet inte 100%, men det kan vara att han luktar alkohol. Men jag kommer inte ihåg det, så det jag säger inte att det kan vara sant. Nej. Men ja, men vad jag vet och sånt.
och att han kom fram med det beteendet, så kan jag ju tänka att han kunde varit påverkad. Är du säker på att det var ett vapen han siktade på? Ja. Du har ju sett bild på den här vedträet, eller vad det är? Den är alldeles för tjock för att kunna vara där, och plus det är ingen avsmalning på själva videon. Okay. Man ser ju klart och tydligt där. På videon, ja, men av din minnesbild av händelsen? Då var jag så, jag är 100% att jag såg att det var ett vapen. Okay. Hur har det varit efter den här händelsen? Ja. Hur har du mått? Varit lite stressad. Tittar man alltid över axeln ute liksom. Men annars har det varit så stort förutom att man tänker på det. Mm. Har du träffat på att göra någonting efteråt? Ja, jag kom hem till mig och försökte be om ursäkt, men om hela händelsen, men jag vill inte ha någonting med honom. Jag... Du träffade inte honom, alltså... Jag träffade inte honom face to face, när jag höll mig alltså, på min tomt och sånt. Och jag sa, jag vill inte ha någonting med han gör, jag tänkte inte. Om du tänker dig hela det här händelseförloppet från när Göran kom fram första gången tills han hämtade vapnet, tills han körde iväg. Ja. Hur lång tid var det nu? 10-15 minuter. 10-15 minuter. Tror jag. Alltså det kan vara till 10 mellan det. Så. Så jag frågat dig, men vad var det för bil han körde? En Volvo V70 generation 1, Saat. Generation 1? Mm. Vad är det? Det är en genetta. Alltså generation 2, det är de mer runda. Och det är generation 1 är de mer fyrkantiga. Men som en låda då? Ja, lite så. Okej. Okay. Ja, nej, jag kanske inte målsängde beträda frågan, men jag är nöjd där. Tack. Har du fått hålla sådana frågor? Tack så mycket, ordföranden. Där och då på torget när det här vapnet kom fram, vad kände du då? Panik. Panik. Mm. Sen hörde vi försvaret säga här inledningsvis att från Görans sida så menar man då att han på något sätt ska ha blivit hotad eller så. Uttalade du några hot mot honom innan han gick tillbaka till bilen? Nej, ingen. Nej. Då har jag inga fler frågor. Åklagarna har övrigt ställt de frågorna som jag behöver. Tack. Tack. Advokat Örström. Nej, tack. För svaret, varsågod. Ja, tack. Jag har några frågor till också, Max. Först när Göran kommer fram till er på torget där. Vad vill han för någonting? Jag vet inte. Det var, jag vet när han ville ha tag och snacka med... Jag tror det var Albin, alltså, om den här disputen mellan han och hans son. Vad var det för dispyt då? Jag vet inte om de hade kallat varandra någonting över sms eller vad det var. Du menar att du känner inte till överhuvudtaget vad det handlar om? Alltså jag vet ju alltså att det hade varit att han hade kallat någonting. Att någon hade kallat någon någonting. Har det varit något fysiskt emellan dem, vet du det? Vad jag har fått höra efteråt, ja. Okej, okay, vad har du fått höra då? Ja, att han och Albin hamnade i disput och slagsmål. I slagsmål, ja. Okay. Vet du om du har fått några rättsliga konsekvenser? Nej. Det vet du inte? Ja, jag vet inget mer om det. Men vad ville han för någonting då? Göran, vad sa han? Jag kommer inte ihåg den delen. Kan det vara så att han sa att han bad att ni skulle upphöra med detta? Att ni skulle sluta? Alltså, jag hade ingenting med det att göra. Så jag... Men hörde du vad han sa? Sa han det att han ville få ett slut på det här? Jag kommer inte ihåg exakt vad han sa. Tänk efter.
Jag vet inte om det var ett slut eller vad det var, men han kom fram i alla fall och så argumenterade och började höras. Så jag kommer inte ihåg mer om det. På vilken sinnesställning var, vad gör han nu vid det här tillfället då? Aj. Och hur länge har den här diskussionen på torget då? Kan du... Enbart diskussionen kan väl vara till 10 minuter. 10 minuter? 10 minuter eller någonting. Okej. Men du har inga mer, om du höll på i 10 minuter så har du inga mer uppgifter att lämna än att han... Att han ville att de skulle upphöra det här liksom. Ja, jag vet inte vad det var. Han ville upphöra, var typ arg och sånt där. Och så sen började han diskutera med mig och sa att han hade bytt blöjor på mig när jag var liten. Och då sa jag, ja, skit och vill jag liksom gå och sätta din bil. Okej. Och inget annat har uttalats här ifrån din eller från Marks sida som du har hört? Nej. Okej. Och sen så har du berättat att han gick tillbaka till bilen. Mm. Och sen så tar han fram det här som du säger är ett vapen. Hur pass alltså van eller insatt är du i vapen och vapenhantering? Alltså jag har ju sett sådär videos på jakt i Turkiet och sånt där. Okay. På YouTube. Mm. Så jag vet ju i alla fall hur ett gevär ser ut på taglig. Mm. Och sen säger du att han riktade det här vapnet eller föremålet emot dig? Vad jag såg när jag sprang när han tog fram. Kan du visa hur han gjorde då? Han tog fram geväret, tog det så på videon alltså, och vad jag såg själv och sen vände jag ryggen och sprang. Du menar, har han lagt det an, säger du, att han har siktat? Nej, men han tog fram det så, mer än det ser jag inte. Nej. Men alltså han höll ju det rakt upp så här. Ja. Så jag vet inte om han skulle riktat det eller riktade det mot oss för att jag vände ryggen och sprang. Men vet du att han riktade emot det eller? Vad jag förväntar mig, alltså 100% att jag vet att han riktat det mot oss, det vet jag inte om han hade en nivåbesinning i alla fall. Att han har tagit fram det här föremålet, det vet du. Men vet du att han har riktat emot det? Han tog fram det och sen så drar han ner på hyppan. Alltså vad jag såg så vände jag mig om och sprang. Ja, men då har du inte sett att han har riktat emot det? Nej, men vad förväntar jag mig? När han drar ut ett gevär och så säger jag bara vänta. Fråga vad bara, du hade sett och du har inte sett det? Nej, så jag har inte sett att han riktat emot oss. Nej. Men vad jag har fått höra av flera så vad de har sagt och vad jag har sett på videon så verkar det. Men vad du har sett så har du inte sett det? Nej. Ja, tack. Tack, då, ja, åker han. Man sänkte vid tredje ställde ju frågan om vad du kände just där och då. Mm. När han väl tog fram vapnet. Du sa panik. Ja, jag sprang och duckade bakom bilar och sånt. Blev du rädd? Ja, det är klart jag blev. Mm. Visste du där och då om Göran kunde verkställa hotet? Alltså, vad visste du? Liksom? Vad jag vet, alltså jag vet inte. Jag trodde ju han skulle skjuta. Mm. Så jag sprang och duckade bak bilar höger och vänster genom trädgårdar och sånt. Sen sprang hem och satte mig. Mm. Hur gammal var du vid den här tidpunkten? Om det var ett år sedan så var jag väl 19... Blivande 18 till 19. Mm. Visste du gammal Albin var? Han är född 06. Mm. Så 15 då ungefär? Ja. 15-16 tror jag. 15-16. Mm. Jag vet inte exakt. Ja. Ja, jag är nöjd. Då avslutar vi förut. Så, varsågod åklagaren. Tack så mycket. Hej Albin. Hallå. Ja, det är på samma sätt som med Max här. Om du, det var ju ett tag sedan den här händelsen nu. Ja, ja. Och jag vill att du med egna ord från början berättar din minnesbild av vad det var som hände. Ja, vi var nere i byn. På torget. Till lugnt stod och pratade. Till en cig. Snackade lite skit. Och sen så ser vi Göran kommer med William i sin Volvo. Parkerar utanför Julias. Sen så kan man upp och prata med oss. Och... Ja, jag kommer inte ihåg vad han sa.
Men ja, han började argumentera. Började höja rösten och sånt. Och så sa vi till honom liksom, ja, men vi kan gå härifrån, liksom, det är inte lönt att stå och prata. Så han sa bara, ni ska få se eller något sånt, ni ska få se eller vänta eller något sånt. Så går han tillbaka till bilen och hämtar sitt gevär och viftar under med det. Och, ja. Så direkt när jag såg det så sprang jag bara. Så tänkte jag, pallar inte bli skjuten i ryggen. Nej, jag förstår. Och i byn där på torget var det va? Mm. Ja, i Vinslöv då. Ja. Ja. Och innan då Göran kom tillsammans med William då, hade ni sett William tidigare då? Nej, jag tror inte vi har sett han under dagen. Nej, inte i någon EPA-traktor göra någonting. I den dagen tror jag inte det. Mm. Inte just, eller inte vad jag kan vara ihåg. Nej. Men i alla fall. Så ni var på torget. Mm. Du och Max då antar jag. Ja. Ja. Och var det några fler på torget då? Som det var kände? Ju han, Edvin och Melker och Epan som stod på torget. Så var det jag, Max och en Anton. Anton också, okej. Okay. Ja. Okay. Och när är det ni ser Göran första gången då? Då när han kom. Mm. Ja, alltså vi står ju mitt på torget och man ser ju runt hela torget. Ja. Så jag ser han komma från under tunneln, från typ från Melody i stationen där, så kör han upp, så kör han runt och ställer sig vid Julias. Okej. Okay. Och vad gör han då? Han parkerar bilen, kliver ut tomhänt. Han är tomhänt, han har ingenting hänt när han kommer ut först, men så går han och pratar med oss. Börjar hålla på och argumentera och sånt. Och, ja, som jag sa innan så började vi gå därifrån. Pratar han med både dig och Max eller vem? Jag vet inte, jag tror det slutar med att han pratar med Max lite så. Jag försökte säga någonting till honom, men jag fick inte hans uppmärksamhet direkt. Gick han fram till er direkt eller riktade han sig till någon annan? Eller vad? Nej, gick det fram direkt till oss. Mm. Och varför gjorde han det? Vet inte. Han ville prata med oss. Han ville... Jag vet inte vad han ville. Nej. Han kom fram och började argumentera. Och, ja. För... Göran har ju sagt, eller genom sin försvar här, att det handlar om någon dispyt eller något bråk mellan dig och Will. Ja, det var någonting där innan, men ja, det var något sånt han ville prata med, jag kommer inte direkt ihåg. Men det stämmer att det har varit något form av bråk mellan dig och Will? Ja, men det är upprätt sen tillbaka. Ja, men inte vid denna tidpunkten då, eller? Nej, då väntade vi på rättegång. Vad sa du? Vi väntade på att vi skulle ha det rättegång för det. Ah, okej, okay. Det var något bråk där. Ja. Okej, okej. Okay. Kommer du ihåg vad Göran sa till er? Mer än det här som du sa, vänta bara eller? Nej, han började babbla om att han hade bytt blöjor på Max och sånt. Och det ena och det andra, jag tänkte det var bara skumt. Mm, bara skumt, okej. Okay. Ja, det var det. När Max började prata med så sa han ju. Och vad sa Max då? Ja, alltså han skiter väl ifall han har blivit blöja på honom. Det har ingenting med saken att göra. Mm. Sa han något mer? Mm, jag kommer ihåg. Mm. Hur tyckte du Göran verkade? Alltså var han glad, arg? Eller? Han var rätt förbannad och sen så påverkad verkar han ju. Full. Påverkad av? Sprit. Han luktar sprit. Då stod han ändå så pass nära så du kunde känna doften. Så det stank rätt bra. Okej. Okej, så att det blir något tjafs där. Och vad händer då när han går tillbaka till? Jag vet inte, han gick väl till sin bil eller vi stod och pratade så det blev inget bråk av det så sagt. Alltså men så gick han till sin bil, hämtade i värld eller han sa vänta. Och så vi skulle få se eller något sånt. Så hämtade han sitt gevär. Och sen direkt när vi såg det så sprang vi bara. Var någonstans hämtade han geväret? I passagerarsedeln och bilen. Okay.
Såg du vilken typ av vapen det var? Kan vara ett hagelgevär eller älgstudsare, jag vet inte. Du har inte så stor erfarenhet av vapen. Lite, men jag hann inte se. Direkt när jag bara såg droiden så tänkte jag att jag springer för jag... Ja. Men du var säker där och då att det var ett vapen du såg? Ja, jag vet att det var ett vapen. Det var ingen pinne eller sånt. Det var 100% ett vapen. Okay. Och när han tar ur det ur passagerarsätet eller sidan, vad gör han med det då? Nej, jag vet inte. Han riktade på något sätt. Håller jag i det och så tittar han mot vårt håll. Mm. Sen om han står så eller han står och pekar i luften, det vet jag inte. Jag tittar inte på honom. För det hölls ett förhör med dig dagen efter där ju. Ni kom in där på vid lunchtid dagen efter den här händelsen och det hölls ett förhör med dig. Ja. Det kom du ihåg? Tror det, ja. För på sidan 51, längst ner på den sidan, sista stycket där. I och för sig telefonförhör så du har inte kommit in. Sen gick pappan till bilen. Och i höga passagerarsätet satt William och ur sätet så tar pappan upp ett hagelgevär, pump kanske, som han sen riktar upp i luften. Och då springer vi därifrån. Kan det stämma? Ja, riktade alltså vår riktning någonstans. Mm. För att det hölls ju ett mer fullödigt förhör med dig några veckor efter där, någon månad. Några månader, förlåt. Ja. Sidan 54. Och i din fria berättelse där så uppger du att han gick till sin bil och hämtade ett gevär som han riktade mot dem. Mm. Kan det stämma? Ja, det stämmer. Och så det var riktningen mot oss något håll. Sen om det var upp eller det var ner eller det var höger eller vänster, så vet jag inte. Men det var mot vår riktning. Det var mot er i riktning? Ja. Okej, mm, då förstår jag. Ser du om han gör någonting mer med vapnet? Alltså, nej, jag vet inte. Ingen aning. Jag tänkte inte på det, jag tänkte direkt att jag måste springa. Ja. Ja, men jag förstår att det var första tanken, såklart. Men i dagen efter där, det hölls för mig det på sidan 52 längst ner, så vill jag läsa upp en sak och se om du kommer ihåg det här. Och det var en uppgift som du lämnade i slutet där av det här förhöret. Sista stycket där. Mm. Jag kan lägga till också att när han tog upp geväret med vänster handen, som är hans högra hand, tog han något ur fickan. Och det såg ut som han laddade geväret. Såg ut som en hylsa. Ja, han gjorde någonting. Alltså det är rätt länge sedan nu, så jag kan inte säga på exakt... Det förstår jag. Det är rätt länge sedan. Men om det står så här ett förhör med det som hörs dagen efter, kan det stämma då? Eller? Hur ska möjligtvis. Jag förstå? Alltså, jag vet inte, jag tänker inte på det. Men det kan vara att han gjorde. Mm. Men din minnesbild var bättre? Men var ju bättre då än vad den är nu. Så vad hände då? Då sprang du. Ja. Och var sprang du då? Jag sprang mellan, alltså det finns stället som heter Hedbergshuset, eller nej, Världshuset. Ja. Bredvid Melody Pizzerian. Okej, okay, därmed. Mm. Så är det en liten stenbörd. Så jag bara sprang och hoppade över den, så sprang jag mellan de här partytälten och sen bort där Max gömde sig nästan. Vid det här gamla biblioteket. Alltså jag kom typ snett bak på det hållet. Okay. Så ni sprang åt olika håll, du och Max då? Ja. Om jag förstår. Han sprang liksom höger om byggnaden och jag sprang vänster om. Okay. Mötte du ut Max vid något annat tillfälle där? Vet du, bara kan vara en minut senare. Alltså en, två minuter senare. Efter vi... Ja. För vi började röra oss. Så vi rörde oss båda två mot gamla biblioteket. Så såg jag ju han. Så gick jag till han och sen så... Ja, så ringde vi hans mamma Camilla. Och sa vad som hade hänt och sånt. Försökte ni ringa polisen?
Vi gjorde när vi kom hem till Max, men det var kö på jag vet inte hur långt, så vi fick köra in och anmäla lite skumt. Ja, jag förstår. Vad sa du då till, eller vad pratade ni någonting när ni möttes upp där efter någon minut? Jag kommer inte ihåg. Jag sa så, vad, kanske vad ska vi göra, hur gör vi nu, eller jag vet inte. Mm. Sidan 52 där i första förhöret med dig så står det antecknat att med rättens tillåtelse. Ja. Sen så mötte jag upp Max, för jag såg honom vid gamla biblioteket, precis som du har sagt. Mm. Jag sa, vad gjorde han liksom? För jag tittade inte bak när jag sprang. Max sa att han tror att han riktade geväret mot oss. Sen försökte Max ringa polisen, men de svarade inte. Så han ringde sin mamma och de plockade upp mig och Max. Sen körde vi till Max. Vi var väldigt rädda. Mm. Kan det stämma att ni hade den dialogen där om du stannade? Ja, något sånt. Alltså, jag vet inte vilket sagt vad som helst. Vi var ju, fick ju panik. Det är ju inte varje dag man får ett gevär riktat mot sig liksom. Hur, vi har ju pratat om avstånd och så, hur långt skulle du säga avståndet var mellan där ni stod och när Göran gick tillbaka och hämtade? 10, 15, 20 meter, nej 15, 20 meter kanske, jag vet. 15, 20? Något sånt i den längden, alltså det var inte långt. Och det här torget, vi har sett översiktsbild på det, men är det ett stort torg? Nej, det är rätt litet. Du kan gå rakt från där han stod till Melody Pizzeria på kanske 5 sekunder, 8 sekunder. Ja. Alltså det är rätt litet. Okej. Och om du skulle säga när Göran först kom med bilen tills ni sprang, hur lång tid tog hela det här, den här händelsen? 10 minuter, jag vet inte. De sista. Och den här bilen, vad var det för bil Göran körde? Jag skulle säga det var en äldre Volvo, en svart grönaktig kanske, 850 eller en V70 generation 1, något sånt. Vi har ju sett bilder här som du har sett. Är det den? Ja, det är den. Är det den bilen så att säga? Ja. Och hur hur kände du där och då när han tog fram vapnet då? Jag vet inte. Jag tänkte så snabbt jag kunde. Blev du rädd? Ja, jag blev lite rädd faktiskt. Eller rätt så. Mest paniklagen. Alltså, jag tänkte, vad ska jag göra? Jag får springa liksom. Bara, ja. Visste du något om Göran skulle skjuta eller inte? Ja, han luktar ju sprit, så jag vet inte. Han kanske ville skjuta oss eller om han råkar skjuta oss, jag vet inte. Mm. Det är därför jag tänkte det är bäst om man bara springer därifrån, för jag pallar inte stå där och sen skjuter han mig. Liksom det. Jag förstår. Och hur har det känts efter den här händelsen? Ja, man. Har du mått? Alltså ingen jättestor skillnad, men alltså det är väl, man tänker på det då man tittar under liksom ifall man skulle komma eller ifall det händer någonting liknande igen, man vet ju inte. Hänger ni fortfarande lika mycket på torget eller? Nej, inte lika mycket. Nej. Mest hemma. Har du träffat för att göra någonting mer? Nej. Eller jo, han kom, eller jag träffade inte han, men han, som jag gjorde hos Max, så kom han till min mamma eller min pappa och så bad om ursäkt, stod och bil eller vad fan det var. Något sånt. Jag vet inte om det framgick, men jag vill bara kontrollera det. När han tog ur vapnet ur passagerarsidan, eller från passagerarsätet. Gick han runt bilen då, eller
Alltså han gick ju från passagerar, alltså dörren, till snett framför vid huven där. Alltså han kanske stod vid höger framlykta, alltså någonstans där, vid grillen. Någonstans runt där. Primecrime.se. Och jag antar att du har sett den här videon innan som jag har visat upp. Ja, ett par gånger. Hur gammal var du då? I maj förra året? Det måste ha varit 15. 15? Ja. Jag är nöjd så länge. Tack. Advokat Öström, någon fråga? Ja, tack. Jag har någon fråga. Du sa att du stod och försökte säga någonting till Göran också, men att han inte lyssnade på dig. Nej, han pratade fullt upp med Max. Ja, vad var det du tänkte säga? Jag vet inte, jag tänkte, jag kommer inte ihåg vad hans syfte var, vad han ville eller något sånt. Okej. Okay. Det kommer jag inte ihåg. Men stod du och Max, hur nära var ni varandra då så att säga? Kanske de 1, 2, 3, 4 meter ifrån varandra, jag vet inte. Vi var inte, alltså stod inte prick bredvid varandra. Nej. Men det var ju en liten annan. Men det var ändå så att Göran kunde notera att du försökte. Alltså. Ja, han borde ju märka att jag försöker prata med honom. Ja, okej. Okay. Sen hade jag tänkt också fråga lite grann där hur du kände dig, men det har vi nog redan rätt ut. Du har sagt att du fick panik och kände dig rädd. Mm. Jag hörde någonting hur Max sa någonting om hur han har känt sig efteråt, att det har känts lite olustigt och så. Är det någonting som du känner igen? Mm, alltså det känns ju lite konstigt. Vadå? Man känner sig stressad ibland, men tänker ifall han kommer utomhus eller någonting, han vill göra någonting igen. Jag vet inte. Nej, okay. Ja, nej, tack. Då har jag inga fler frågor. Advokat Holgersson, någon fråga? Ja, en fråga. Hörde du om det var någon som hotade Göran på något sätt? Nej. Nej. Det var ingenting. Nej, tack. Tack. Varsågod för svaret. Ja, tack. Ja, du har sagt här Albin att Göran kom fram och ville prata. Mm. Men att du inte... Du vet inte vad han ville för någonting, så. Jag kommer inte ihåg vad han ville. Ja, du får anstränga dig lite, så. Jag kommer inte ihåg vad han ville. Men du får anstränga dig lite. Det är klart att du kommer ihåg vad han ville. Vad han... Då ska jag komma ihåg att det var ett år sedan. Ja, men... fanns det ingen anledning för honom att komma fram och prata med dig, exempelvis? Ja, möjligtvis det med grejen mellan mig och hans son. Okej, okay, och vad var det för någonting, då? Att vi hade bråkat och så ville han nu reda ut, eller han var väl trött på det eller någonting. Att Göran var trött på det? Att ni... Ja, att vi bråkade eller något sånt. Okay. Du nämnde någonting om en rättegång. Vad är det för någonting? Ja, men det var det med att vi bråkade. Okej. Okay. Har du varit åtalad för misshandel av Görans son? Ja. Och dömd för det? Ja. Mm. Vi ska se här. Sen så... när Göran gick tillbaka och tog fram det här föremålet ifrån bilen. Ja. Så har du sagt här på... När du berättade spontant, om jag uppfattade det riktigt, att du inte hann se riktigt vad som... Jag såg ju, det var ett vapen. Ja, just det. Men hann du se något mer än det? Alltså jag såg han drog fram ett vapen. Mm. Och sen så när jag såg han gick fram, alltså lite, kan vara ett steg kan vara två. Sen började jag springa. Okej. Okay. Så du har inte sett vad han har gjort med vapnet? Med att han jag stod inte titta på den hela tiden, jag sprang. Ja, just det. Men det innebär att du inte har sett hur han har hanterat vapnet? Nej, inte under hela situationen, men jag har sett när han tog ut det först och började. Okej. Okay. Mm. Just det. Ja, tack. Jag är nöjd. Ja, att du pratar om Aston, varsågod. Ja, tack. Jag ville bara fortsätta på den frågan som du fick av advokat Severin här. Om du såg, när du såg att han tog ut vapnet, sa du, men för en stund sen så sa du att du såg att han gick fram och ställde sig vid höga framlyktan ungefär. Var det rätt uppfattat? Mm, jag tittar bak och springer. Alltså, jag vet inte, jag, alltså lite längre sen. Jag kommer inte ihåg exakt vad som hände, men jag vet att han drog ut geväret och
Sen sprang han någon gång under tiden han höll i geväret. Okej, så du hann aldrig se hur han höll geväret då när han stod där framme vid den här högra framlyktan? Alltså jag såg att han höll i geväret. Men sen... inte hur. Kan du prata fram i mikrofonen? Jag är jättetacksam. Jag såg inte exakt hur han höll i geväret, men jag såg att han höll i geväret och att det var ett gevär. Så jag sprang. Tack. Då avslutar vi för... Ja, förlåt, jag glömde. Hur framgår jag av ditt förhör på 1, 2, 3, 4 ställe att det var att han riktade mot dem? Ja, han riktade i vår riktning. Mm. Det är väl så jag att... behöver läsa upp. Jag kan läsa upp. Sidan 55. Han gick tillbaka till bilen, hämtade sitt värde och riktade mot dem. Sen på sidan 56. Högst upp. Göran sa de skulle vänta och gick och hämtade geväret och riktade mot dem. Nästa stycket. Han gick runt bilen till passagerarsätet och tog ut geväret och riktade mot dem. Mm. Kan det stämma att du sagt så i förhör? Ja, han tog ut och riktade i vår riktning. Mm. Tack. Hade jag en fråga där också? Ja, varsågod. Du har ju i förhör här idag sagt inledningsvis att du inte hann se, utan att du sprang så fort han tog fram geväret. Jag hann inte se slutet av det han gjorde, men jag såg att han tog fram geväret och ritade. Mm. Och sen så har du sagt i förhör som har hållits i anslutning till den här händelsen att han riktade upp i luften. Det är på sidan 51, sista stycket. Intressant, va? Är det riktigt? Han riktade någonstans i vår riktning, som då upp och ner, höger och vänster, redan sagt, det vet jag inte. Nej. Och sen har du då sagt i ett förhör som jag hållit med dig 4 månader senare, så har du sagt det som åklagaren läser upp här. Mm. Vilket är det vilket, som vi ska ta till oss? Är det som du har sagt idag, eller det som du har sagt i det första förhöret, eller det som du har sagt 4 månader efter händelsen? Ja, du får väl... Jag vet inte. Du vet inte det? Nej. Men dina minnesbilder, har de blivit bättre med tiden? Nej, de har blivit sämre, för det är rätt länge sedan det hände nu. Okej. Har du och Max pratat om den här händelsen och vad ni var med om i det här tillfället? Nej, inte jättemycket. Vi har försökt glömma det, men det är lite svårt. Ja, tack. Tack. Då avslutar vi förut. Så, varsågod. Ja, alltihopa enligt min minnesbild, det började med att Albin och min son hade, eller har, jag vet inte, umgåtts och träffats och varit ihop med samma flickvän. Albin hade svårt att acceptera det, att min son träffade hans gamla flickvän eller flickvänner, hur man nu ser det. Och då börjar de skriva glåpord till varandra på sms eller något liknande. Jag har ingen aning. Eller Snapchat. Jag vet inte vad det är. Det slutade med då att de... Albin och ett gäng kompisar gaddade ihop sig mot William. Och hotade han verbalt och förföljde han. Och sen en dag så hamnar de i bråk. Slagsmål. Och ja, sen trodde vi att det var överagerat då ju. Men sen efter det då så började då Albin och hans kompisar förfölja min son och min fru och den här gamla flickvännen. Så det hände flera gånger att de fick springa hem för att de var jagade av den här pojken och hans kompisar då ju. Och detta fortgick då ju. Och sen var det då en dag som William ringde och sa det att ja, nu orkar jag inte längre. För nu, alltså, han fick ju springa hem, han kunde inte gå hem. Jag fick åka hämta han i skolan och ena med det andra. Och då så bestämde jag mig den här kvällen eftermiddagen då att jag hade fått reda på att Max och Albin måste vara på torget. Jag visste ju inte vilka de var överhuvudtaget förutom jag hade namn då. Ja. Och då åkte jag ner och försökte konfrontera dem och be dem sluta jaga min son då och min fru då ju. De bad om mig fara åt helvete och om inte jag passade mig så skulle de göra livet kort för mig och de skulle slå mig och min son också då ju.
Och då hade jag ju en eller två pinnar. Jag hade två pinnar i bilen. Varav jag gick dit och hämtade den. Och var på väg att gå till Max Rom. För jag tänkte fråga det. Om min son skulle behöva ha med sig ett slagträ. Varje gång han gick till skolan. Crime. Eller när han gick hem. För att kunna freda sig. Det är historien. Så som jag har upplevt det. Och sen så. Någon timma senare då så åkte jag hem. Eller jag åkte hem sen då. Jag satte mig ner och ena med det andra och allting. Och då kom polisen hem med hela piketstyrkan och allting. Och brottade ner mig, slet sönder hela jävla huset. Garderober, kläder. Släpade mig över 300 meter. Jag fick inte ringa min fru eller någonting. Fick jag inte göra. Och så blev jag transporterad till häktet i Kristianstad. Och då, där fick jag ju reda på vad det var som det gällde då ju. Och två dagar senare då fick jag kontakt med advokaten här då ju. Och vi kunde hålla häktningsförhandling och allt andra. Så släpptes jag senare den dagen då ju. I samband med detta då så hade jag mycket djur också. Och jag fick ju inte ringa min fru eller någon annan. De beslagtog min mobil i... Jag tänker att nu ska vi hålla oss till den här händelsen på torget. Och den har vi liksom passerat nu. Yeah. Så vi ser om åklagaren har någon fråga. Varsågod. Ja. Så vad är själva anledningen till att du åker till det här torget? Jag ville prata med Max och Albin och få dem till slut att trakassera min son. Okay. Hade du hämtat William tidigare då eller hur? Hur ska jag förstå det? Jag vet inte. Jag tror jag hämtade upp han på vägen till torget. Okej. Okay. Och... Har det inte varit läge att åka hem då? Eller? Jag förstår inte frågan. Nej. Varför åker du inte hem? Hur skulle jag kunna konfrontera dem om jag åker hem? Okej. Okay. Du känner att du behöver det? Ja, jag ville få ett slut på de här trakasserierna. Okay. Vet du vilka de här ungdomarna är? Ja, idag vet jag mer. Mm. Men då hade du bara namn, om jag förstår det rätt. Ja. Så hur hade du tänkt att göra när du kommer till torget om du inte vet hur de ser ut? Du har två namn. Ja, jag hade ju min son som pekade på att de två där, de står där. Då stod de bredvid varandra. Gjorde han det då? Ja. Och då går du fram till dem och vad säger du då? Jag presenterar mig vem jag är och säger då att jag är Williams pappa och att jag vill att ni ska sluta hålla på och jaga här nu för det här är överagerat. Mm. Men det här slagsmålet, det var polisanmält vid den tidpunkten eller? Ja, det var det. Mm. Varför inte låta rätten ha sin gång? Det hade den. Men det var ju polisanmält det här bråket. Varför ja, men bråket så var då, det slutade ju inte med polisanmälan. Utan de fortsatte ju. Min fru har dålig hälsa. Mm. Och få henne bli jagad över gatorna i Vinslöv. Det är inte roligt. Mm. Vilken bil använder du då? Jag hade en svart Volvo. Mm. Är det den vi har sett på bilden? Ja, en likadan i alla fall. Den står ju hemma på din gård. Ja, jag har många bilar på min gård. Okay. Är det inte den bilen eller hur ska jag förstå det? Ja, det kan vara den eller en likadan. Jag har en sån svart Volvo, ja. Okay. Om vi går över och pratar om... de ber dig... Att gå eller vad? Ja, så uttryckte de sig inte. Nej. Vad sa de exakt? De sa att jag skulle fara åt helvete. Att de skulle piska ihjäl mig också. För jag är en gammal gubbjäv. Jag hade ingenting med detta att göra. Och då går du tillbaka till bilen. Och vad gör du då? Tar upp ett med V-tränaren. Och vad gör du med det? Jag går fram till bilen. Ställer mig utanför dörren. Mer hinner jag inte. För sen springer de. De springer när du hämtar den här vedträet. Varför skulle de springa iväg om du tar fram ett vedträ? Det vet inte jag.
Hinner du säga någonting till dem? Nej. Säger du någonting innan du går och ska hämta vedträet att Nej. Vänta här eller? Nej. Sidan 79 i ett förhör så mitt på sidan där börjar med frågan någon vidare ordväxling är frågan där. Om rättens tillåtelse. Jag frågar varför han håller på att hota min son och allt sånt där. Du är större och äldre, sa jag till honom. Han svarade, det ska du skita i, gubbävel. Vi slogs inte, rörde inte varandra. Förklarade att William mår dåligt och inte kan röra sig fritt. Sa att jag skulle gå bort till bilen och hämta mitt vedträ. Gör inget annat. När jag visar det så sticker alla. Då låter det som att du säger till dem att du ska gå och hämta ditt vedträ. Ja, det kan jag inte säga någonting om. Men mitt minne då säger att jag kommer inte ihåg att jag sa till dem att jag ska gå och hämta mitt vedträ. Jag gick därifrån. Tycker du det är en rimlig reaktion på när någon hämtar ett vedträ att de skulle springa iväg? Kan inte jag avgöra. Nej, det är inget annat du håller? Som ett vapen? Nej. Inte? Nej. Nej. Har du tillgång till vapen? Ja. Hur håller du det här träet, eller vedträet, med dina händer? Så. Varför håller du ett vedträ så? Dubbelfattning. Ja, för man kan hålla så och sen slå så, eller vad man nu ska göra med det. Okej. Okay. Och vad var då syftet med att hämta det här vedträet? Tanken var att jag skulle visa dem det här vedträet och gå fram till dem och fråga om min son var tvungen att gå och bära på ett sånt här för att freda sig själv varje gång han ska gå till skolan eller gå hem eller gå ut med sin flickvän eller gå ut på stan med min fru och handla mat. Men det hann du inte göra? Nej. Det här vedträet, är det vedträet som vi har sett ligga i passagerarsätet i din bil? Det kan vara det, eller hade ett till där inne, eller i bilen innan som var avbarkat, så liksom är lite ljusare. Som var lite ljusare, jag förstår inte. Nej. Om du tar en vedträ med bark på, så har du en färg. Tar du bort barken så kommer du in till träet och då blir det ljust. Precis som detta här träet är, då blir det ljusare. Och vilket var det? Vilket var då? Vilket var det då? Var det som låg i bilen? Eller? Det kan jag inte komma ihåg. Du har ju beskrivit det här vedträet i förhör med polisen. Ja. Kommer du ihåg vad du sa då? Nej. På sidan 79, lite längre ner där, börjar med frågan, beskriv vedträet för mig. Så du har antecknat 5-6 cm diameter, 130 cm långt, naturfärgat såklart. Mm. Hur ser det ut? Det är ett trä, ett vanligt träd som växer en gren avsågat med motorsåg i varje ände. Kan det stämma att du har sagt så? Det kan hända. Till polisen? Det kan hända, ja. Men du kommer inte ihåg idag om det är det som ligger i bilen eller inte? Nej. Okay. Kommer du ihåg var du la det här vedträet när du kom hem? Nej.
Sidan 82 i förhör så får du samma fråga av din försvarare. Frågan, vet du vad trät är? Det står antecknat, det ligger kvar i bilen såklart. Måste ligga i bilen. Om inte grabben har varit där. Nej, det måste ligga i bilen. Kan det stämma? Kan stämma. Sen har vi ju sett ett videoklipp. Du har också sett det, antar jag. Mm. Vad säger du av det här videoklippet? Ja, någonting suddigt som jag inte kan uttala mig. Måste vara korrigerat med Google Chrome eller något annat. Jag har ingen aning om vad det är för någonting. Du ifrågasätter riktigheten av videoklippet. Vänta lite, Jocklund. När jag sa att man inte fick störa förhandlingen så omfattar det även att sitta och skratta. Så det innebär att du får gå ut nu. Ja, tack. En tid. Är det dig vi ser på videoklippet? Det är troligt. Det tror jag. Och det är troligt. Mm. Mm. Och det här du håller i. Mm. Vad är det för något? En vetbrä. Pinne. Det ser ju... Ja, det som det står där nu, jag läste i pappren här att jag hade uppgett till min försvarare här att det var ungefär 130 cm långt. Ja. Och den pinnen som ligger i bilen ser kortare ut, så förmodligen så har jag tagit ut den. Tagit ut vad? Vet pinnen ifrån bilen. Okej, men tycker du inte det som du håller i på filmen ser väsentligt mycket längre ut än där vedträet som jag har sett bilden? Det som jag sa där som står på papperna då, att vedträet som jag sagt i min försvar var 130 cm långt. Ja. Mm. Det som ligger i bilen som man ser på kortet, det ser kortare ut. Så jag tror inte att det är det vedträet som ligger i bilen. Okej, då förstår jag. Tycker du inte det du håller i liknat vapen då? Ja, vapen är vapen. Jag kan ju inte svara vad det är för definition på det. Men det är allt ifrån knivar, skruvmejslar, pinnar, baseballträ, allt. Mm. Mm. Okay. Detta var Max och Albin har berättat att du har tagit fram ett vapen, ett typ av ett hagelgevär och visar upp det och går runt bilen och så vidare. Stämmer det? Nej. Stämmer inte. Ljuger de? Avgör inte jag. Nej. Finns det någon anledning till varför de skulle uppge så och du har en annan bild av det att du håller i ett vetre? Ja, det är för att Albin och min son har hållit på och bråkat och det blev ju stämningar och ena med det andra, så det är klart att de vill ge igen eller smutskasta mig på något sätt. Så du tror de går igenom en hel förhandling för att bara hämnas? Ja. Okay. Pratade du med någon när du åkte från torget sen när du klev in i bilen? Har du försökt att kontakta någon av dem efter den här händelsen? Ja, senare, jag kommer inte ihåg nu om det var en dag eller två dagar, så uppsökte jag och några kamrater Max familj och ville förklara händelsen och varför. Men de ville väl inte lyssna, men så som jag tror att det var. Så var det Max biologiska pappa som kom fram sen, eller inte, eller om det var en kompis till han då, och sa att allting var lugnt och bra. Det var överagerat. Varför kände du att du behövde tala ut om du har bara skyddat din son och du har tagit fram ett vedträ bara? Ja, jag vill inte ha något bråk med någon. Nej. Men du har inte träffat någon av Albin och Max efter det här? Nej. Nej. Okay.
det här vapnet som togs i beslag, det här hagelgeväret med rödpunktssikte. Är det ett rödpunktssikte? Ja, det är det. Är det? Ja. Vad använder du det till? Målskjutning, jakt, etc. Men du förnekar alltså att det är det vapnet som, mm, som du ska ha använt vid den här gärningen? Ja. Jag är klar där, tack. Tack så mycket. Är det någon av målsägande beträdena som har någon fråga? Ja, tack. Varsågod. Tack så mycket. Du berättade här idag att du blev hotad där på torget. Att de skulle piska dig och sådär. Har du sagt någonting om det i polisförhör? Ja. Har du det? För jag sitter och läser, det hålls 3 polisförhör. Det finns ett här som hölls den 19 maj då. Det finns på sidan 78. Där säger du så här, jag åker dit och frågar om inte det kan ta slut. Han tycker att jag är dum i huvudet, dum gubbjävel och allt sånt där. Så där står ju ingenting om att du blir hotad på torget. Sen så kommer frågan upp igen på sidan 79 här. Någon vidare ordväxling, det var det som åklagaren läste upp. Han svarade, ska du skita i gubbjävel, vi slogs inte och så vidare. Så där står ju ingenting om det. Sen hölls det ett förhör till med dig. Då är vi framme på den 30 november 2022 här. Och då är vi på sidan 84. Och där säger du att Göran gick fram till pojken och försökte prata med dem. Men fick bara glåpord tillbaka. Så där, så sen gick han tillbaka till bilen och hämtade stören eller vedträt. Och då sprang pojken och så vidare. Det står ingenting om något hot där heller. Så jag kan inte se att du har berättat om det, och det kan man ju tänka sig att om det hade varit någonting som hade drabbat dig så kanske det hade varit rimligt att du berättat det för polisen också, eller? Då citerar... Det är så på sidan 78 där, om kanske vårdsägaren helt missade det, men så är det en bit ifrån slutet på den sidan så står det där. Om sms och det? Hur skulle du beskriva din relation till dem? Jag har alltså ingen relation till dem förutom att de hotar mig. Nej, det står inte. Det står hotar mig. Fått via sms och mms står det. Och jag frågar om händelsen på torget. Jag frågar inte om det har skett någonting med någon helt annan tidpunkt. För de stod väl inte och skickade mms till dig på torget? Det kan jag inte svara på. Men alltså, när du säger glåpord... Ja. Jag vill att du definierar vad glåpord är. Nej, det är du som har sagt glåpord, inte nej. Jag. Så vad menar du med glåpord då? För glåpord för mig, det kan ju vara sånt där som aggressivt, kränkande, beskyllning, anklagelse, enligt mig. Okej. Okay. Ja, då har vi väl lite olika definitioner av det. Har du berättat någonting för polisen i förhör om att de skulle förfölja din fru? Ja. Okej, okay. Jag hittar inte det heller i något av förhören. Försvararen får berätta mig om jag har fel. Jag övergår till en annan fråga. Vad skulle syftet vara med att ha med sig ett 130 cm långt vedträ i bilen när man kör iväg hemifrån? Det har jag svarat på, om jag säger det igen. Det var för jag skulle visa dem och fråga dem om det här var min son var tvungen att ha med sig till och från skolan för att kunna värja sig själv. Okej. Okay. Ja, jag stannar där. Advokat Öström. Nej, tack. Försvaret, varsågod. Ja, tack. Du har ju berättat att anledningen till att du sökte upp de här ynglingarna på torget var det att de hade trakasserat din son. Hur länge hade det pågått? Oj, det vet jag inte, men det var flera månader. Okay. Och hur påverkade det här William? Ja, det gjorde ju att han fick ju begränsa sig när han skulle åka eller ta sig hem ifrån skolan och till skolan morgon och kväll. För att i samband med detta också så ofta så hämtade han sin flickvän på tågstationen. Och då var Albin och hans kompisar ofta där då och väntade på dem. Och han kände sig stressad. Okej. Gick William och de båda målsägande eller någon av dem på samma skola? Ja, jag vet inte om deras skola, om de hade gått på samma skola eller gick i samma skola, om det var någon som hade slutat eller inte. Det vet jag inte riktigt. Mm. Har William fått byta skola? Eller? Ja, han har bytt skola några gånger. Men inte av den här anledningen då att han var utsatt för det? Ja, det kan jag inte uttala mig om det berodde på det eller inte. Men...
det har framkommit här att i förhören med Albin tror jag då att han uppfattade det som berusad. Har du någon kommentar till det? Nej, det enda berusningsmedlet jag kan ha luktat där är möjligtvis skolväska. Jag har inte druckit och kört bil och jag har inte druckit och haft några vapen. Kommer inte att göra. Alltså bara för att undanröja tveksamheter här. Det är väl din bil som är på det här torget? Ja, jag ser inte registreringsnumret, men det är till 99% min bil. Ja, okay. Och att det är, ska vi se här, just det, det är din Volvo. Ja. Mm. Det var lite tal om längden på det här V-trät som du har berättat om, 130 centimeter. Hur du som har erfarenhet av vapen, hur lång är en hagelbössa? Ja, ungefär den längden skulle jag påstå. Jag brukar ha mellan 66 upp till 73 centimeter pipe och sen en kolv som är 34 centimeter och 36 till det. Så får man lägga ihop den matematiken så får man en normal längd. Okej, okay. Just det. Du har sagt att man även har trakasserat din hustru, ja. På vilket sätt då? Ja, de har ju jagat henne och sånt där och skrikit efter henne. Och vilket... Det låter ju allvarligt, är det polisanmält eller? Nej, det tror jag inte. Jag vet inte om William har gjort det eller inte, men jag har inte gjort det. Nej. Så att min fru då, hon gick ju ofta då ifrån den lägenheten som hon hyrde då i utkanten av byn och sen till skolan och allting och hämtade och mötte William då ju för att ja, underlätta för han. Och sen följde de han och flickvännen då till tågstationen många gånger då för att de följde efter på avstånd och allt sånt där. Mm. Okej. Okay. Ja. Du fick ju möjlighet att inledningsvis själv berätta hur du upplevde den här situationen och nu har inte jag några fler frågor till dig. Är det någonting som du tycker att vi har missat här? Någonting som du vill komma fram ytterligare? Eller? Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Då passar vi där, ja. Tack så mycket. Då avslutar vi förut. Varsågod, klar. Tack så mycket. Hej, Melko. Hej. Ja, som du sa tidigare, det här var ju ett tag sedan ju. Ja. Men det rör i vart fall en händelse förra året, den 18 maj, på torget i Vinslöv. Ja, precis. Där du också var på det här torget när det hände någonting. Och jag vill bara att du berättar din minnesbild av det hela, så har jag eventuella följdfrågor därefter. Ja. Så berätta från början var du var och så, vad du såg helt enkelt. Ja, det började väl med att jag och Edvin, då, min vän, satt i hans A-traktor då. Och bara väntade på vänner och sånt. Och sen så såg jag Göran köra in med sin bil. Och sen några andra som jag känner, Albin och Max då, som var på torget. Och började argumentera med han då, stod där och snackade och sånt. Och jag satt ju fortfarande i bilen med min vän då, Edvin. Så, och sen så började de prata och sånt. Och sen så hissade Edvin upp sin ruta. För vi ville inte liksom lägga oss i. Och så efter det så... alltså det är svårt att komma ihåg exakt, men... Så gick han ut bilen. Och sen så var det att... det såg ut som att William i bilen då... gav fram geväret och stod och riktade mot dem när de sprang iväg. Så stod han och riktade. Så att... gick fram och tillbaka till bilen och sånt. Och, ja. Okay. Så att... Vi börjar precis där du avslutade. Att Göran då går tillbaka till bilen och får han något vapen då? Eller vad är det? Ja, det ser ut antingen som att han öppnade dörren. Och tog in huvudet så. Och sen såg jag bara att det kom upp ett gevär. Det var ju utanför Julas livs där, ett gevär då. Mm. Och sen så duckade jag. Och Edvin han satt ju och filmade då, för jag blev ju rädd. Så, men han satt ju och filmade. Mm. Ja. Och
Du sa här spontant innan att du såg att han riktade vapnet. Ja, man ser det på videon. Okej. Okay. Men är det någonting du har sett själv då? Alltså när du när han riktade så såg det ut som att det var mitt oss. Okay. Men jag precis så drog jag ner mitt huvud. Okay. Sen såg jag inte mer. Okej. Sen hörde jag bort de andra sprang därifrån. Så. Okay. Och där innan då Edvin rullade upp rutan, eller man kan säga, hörde du vad de argumenterade om då? Ja, det var något om hans pug, William då. Okej. Okay. Det hade hänt något, men han hissade upp rätt snabbt så jag lyssnade inte så mycket heller. Så jag tänkte inte på det. Nej. Men det var något om hans pug då, tror jag. Okej. Okay. William då? Ja. Okej. Så du duckade där. Såg du någonting efter? Ja, sen senare. Mm. Så gör han då. Såg jag på videon sen att han gick runt bilen efter. Så, alltså efter alla hade sprungit iväg då. Så... Så du kollade upp sen och Edvin sa att det var lugnt och så hade han hoppat in i bilen. Och sen körde han upp vid torget, där är liksom en parkeringsplats. Körde han där och ställde sig. Sen kom en som heter Henrik tror jag, från pizzerian, Henke kallas han för. Okay. Och går ut och snackar med honom och sånt vad han hade hållit på med. Mm. Och sen så, ja, sen körde de och sånt. Sen körde han. Sen kom jag tror han Henrik ringde polisen. Vad jag minns. Ja. Du såg inte... Nu menar jag inte vad du har sett av videon. Nu menar jag vad du har sett själv, så att säga. Mm-hmm. Såg du någonting Göran gjorde med vapnet efter han hade riktat det? Och då du duckar och du kollar upp igen, antar jag då. Ser du någonting han gör med vapnet då? Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, du ser inte att han lägger det i... Jo, det är i bilen måste han ju lagt det. Ja. Är det något han har sett? Jag kommer inte faktiskt ihåg, så jag vill inte säga något om det, så okay. Jag kommer inte ihåg. Okay. Ja. Och då utgår jag från att du vet vem de inblandade är, du vet vem Göran är och du vet vem Albin och Max är och så. Ja. Mm. Så när du såg Göran då visste du vem det var? Ja. Okay. Jag är nöjd då, tack. Advokat Holgersson, någon fråga? Ja, Albin och Max, vad gjorde de efter att han hade tagit fram geväret? Albin och Max? Ja. De sprang. Okej, okay. Såg du om Göran reagerade på det på något sätt att de sprang på platsen, från platsen? Jag hörde att han hade stått och skrattat. Han stått och skrattat. Ja. Hörde du det själv? Nej, men jag hörde det av Edvin. Han satt ju och filmade och kollade. Aha, okej. Okay. Så på videon såg man det att han stod och skrattade där. Okej. Okay. Typ. Ja, då är inga fler frågor. Ja. Advokat Öström? Nej, tack. Advokat Severin? Jag har sett några frågor. Ja. Den där var det någonting som din kompis sparade ner på telefonen sen också? Vad sa du? Den där videon sparade din kompis ner den på telefonen också. Han filmade videon, ja. Den har han. Okej. Och du har tittat på den vid det tillfället eller även senare, eller? Ja, den har man sett. Okej. Du sa här då att det inleddes med att det var något prat mellan Göran och Albin och Max. Mm. Fick du någon... Alltså du sa då att det gällde Görans påg, sa du? Ja, det var ju något jag hörde om William då. Ja. Jag tyckte. Sen hissade vi upp på rutan då. Mm. Fick du någon uppfattning om någon var aggressiv eller hur var stämningen? Ja, där? Det var ju det. Jag för mig att Edvin han hissade upp på rutan och det blev lite aggressivt. Så tänkte jag inte bli på det, så satt vi bara med telefonerna. Och så, ja. Så vi gör inte. Jag kommer inte ihåg, det var så länge sedan alltså. Ja, just det. Jag vill inte säga för mycket heller, så det får något skit för det. Det är bra. Du, avståndet emellan den här EPA-traktorn där du och din kompis sagt och där Görans bil stod, har du någon uppfattning om det? Alltså
Hur långt det var? Långt det var, ja, just det. Ja, vi stod ju i mitten och tog ut av stjärnorna. Mm. Och Julas lift är kanske 15 meter bort. Okej, så det var ganska nära alltså? Ja. Mm. 15-20 meter. Mm. Och så säger du att han riktade, är det någonting som du har sett på den här videon då? Ja. Okej, och har du någon uppfattning om vem, alltså riktar han emot någon eller riktar han? Ja, de andra har hört av Max och de har fått höra att de har sagt att de har riktat mot dem. Så du har hört ifrån Max och Albin då att de har fått, just det, men är det någonting som du har sett eller? Mm, ja, på videon ser man precis när han drar ner dem. Ja, men som du har sett själv ifrån när du själv satt i bilen. Vi har också tittat på den här videon här. Ja, och när jag duckade så jag du har inte sett inte. Någonting själv. Men jag har fått höra det att siktas mot dem. Mm. Göran har ju haft som förklaring här att han har att det inte är ett gevär utan det är en lång träbit som han har haft tagit upp ifrån. Har du någon kommentar till det? Nej, det skulle inte jag vilja påstå. Det var tyvärr. Det var det, du är säker på det? Ja. Mm. Ja, tack. Ja, jag är klar. Var någon, men varför duckar du? För jag blev rädd. På grund av vad du såg? Ja. Och vad såg du då? Ja, i bussen. Mm. Ingen mer för dem. Då avslutar vi förut. Mm. Varsågod, doktorn. Tack så mycket. Hej, Erwin. Hallå. Det var ett tag sedan, ja, den här händelsen som vi ska prata om. Vad sa du? Över ett år. Ja, det var det. Men du befann dig där på torget i Vinslöv. Och jag vill att du berättar från början vad det var du såg och var du satt någonstans. Så berätta hela din minnesbild så har jag lite följdfrågor därefter. Ja, men ja. Jag satt i min A-traktor på torget, uppe på torget, så hade jag ställt den riktad mot Julias livs. Och så stod vi och pratade med, ja, eller jag satt i bilen, men andra stod ju utanför bilen och pratade. Så pratade jag med dem också. Men sen så kommer ju då Göran för dig, med sin bil och parkerar den utanför Julias livs. Och sen så kommer han upp och jag lyssnar inte så mycket på dem. Men sen så börjar de liksom bråka och höja rösterna mot honom. Alltså. Mm. Så jag tar upp och filmar allting. Och sen så, ja. Göran sa att han hade blivit blöja på Max. Men att han skulle tagga med Morgan. Och Max blev liksom bara, ja, vad ska du göra det? Vems sida tar han här på? Jag minns inte riktigt allt om så. Men det finns väl i den videon jag har sparat. Men ja. Sen så fortsätter de så ett tag, stinker sprit gör han. Så alltså jag satt väl 2 meter ifrån honom och jag kunde känna spritlukten alltså därifrån i bilen. Alltså luktar fullt, ja, helt sjukt. Men ja, han går ju tillbaka till bilen. Går runt, öppnar dörren fram. Så där sitter ju William klar. Och han tar ut ett gevär. Går han fram och tillbaka uppe i luften med geväret och viftar med det. Sen tar han ner geväret igen. Vi vet inte vad han gör, men han slänger in det någonstans. Jag vet inte om det var bak eller fram. Sen går han runt bilen igen och sätter sig och kör över torget. Men då kommer ju en annan, Henke, eller vad han heter, Johansson någonting. Han kommer ut från pizzerian och stannar han och frågar vad fan han håller på med. Jag hörde inte vad han sa. Så att, alltså jag hörde inte vad då. Göran så. Men ja. Sen så fortsatte ju då Göran köra iväg. Sen var det inte mer med det. Okej. När du sa att du var med dem. Vem satt med dig i din bil? Tills? Ja, Melker satt med mig i bilen. Sen var ju Max, Albin och Anton. Och sen någon mer jag inte känner som var utanför den här. Hur långt ifrån dig ungefär? Eller din? Som 2 meter. 2 meter någonting? Okej. Melker var ju precis bredvid bilen i passagerarsätet. Så. Så du hörde lite av diskussionen där då? Mm. Och det var det här som du berättade om, det här med blöjan och, mm-hmm. och Morgan. Vem var Morgan då? Ja, det är Max låtsas pappa. Okej. Vi har ju sett den här filmen ju.
Och det var du som hade filmat den? Ja. Mm. Och när du berättar då att du... att när Göran går tillbaka till sin bil... Mm. Vad exakt gör han då? Om du kan bara dra det igen. Han går mot bilen. Eller vad du menar, han gör när han kommer till bilen. Ja, men precis. Kan du, ja. Kan du bara... Nej, men han går till bilen och sen... Han går ju runt bilen. Så öppnar han ju för... Alltså passagerardörren då. Mm. Sen tar han ut geväret då. Och Melker, han får ju panik. Alltså han duckar och bara kör igen och kör igen. Mm. Jag bara, nej, sitter jag och filmar. Mm. Ja, så går han fram och tillbaka. Sen... Jo... Lägger han ner igen. Sen går han runt benen och kör han över torget. Mm. Ser du om han riktar det mot någon? Jag satt mest och tittade genom kameran, men mm. alltså... Han har inte direkt sikta och så, men han alltså... Nej, inte att han riktar mot någon och siktar mot någon. Så att han viftade. Ja, viftade. Alltså, han höll upp och viftade så. Kunde man ju se på videon med, men ja. Alltså, nu, ja. Hur lång tid skulle du uppskatta att han stod och viftade med vapnet då? Alltså, jag visste inte. Var det flera minuter eller var det... Nej, inte minuter. Det är ju löjligt att säga minuter. Ja. Alltså, mer än 10 sekunder kan vara. Mm. 15, något sånt. Ja. Vi får säga till om jag hörs dåligt. Alltså, nej, jag... På långt ifrån. Jag hör det. Stolarna rullar, så att... Jag vet inte om alla... Men jag hör i alla fall. Mm. Och... och du visste vem... Ja, vem Albin och Max var. Du sa att det var mina vänner då. Mm. Och du visste vem Göran var också sen innan då, eller? Nej, inte innan detta. Men jag visste vem William Klar var. Okay. Han hängde med min lilla syster ibland. Ja. Eller han gjorde. Det har inte varit så mycket. Men jag ser, han har faktiskt... På min mammas födelsedag så var han hemma på min syras Halloweenfest. Okay. Men ja, och det var inte så länge sedan. Det var väl i helgen. Okej. Men visste du då vid den tidpunkten förra året, alltså när det här hände, vem Göran var, så att säga? Mm. Så hur visste du att det var Göran då, eller hur gjorde du den slutsatsen? Jag kunde ju se att det är han som sitter där. Okay, men ja. Jag visste inte vad han hette förrän efter anmälan. Ja. Men ja. Ja, men jag förstår. Mm. Såg du var Max och Albin sprang någonstans, eller? Alltså, jag kunde ju se glimten i backspegeln. De flög ju över muren som är snett bakom. Alltså, det är ju Melodies pizzeria som är rakt bakom. Och sen lägenhet precis bredvid. Och sen har vi värdshuset. Och där har de ju en mur som går runt så. Som är väl typ en meter hög, något sånt. Mm. Alltså, de alla flög ju över den och sen sprang ju någon bak matöppet istället. De alla flyger, man hör ju dem skrika och allting. Men du satt kvar ändå? Ja, jag satt kvar i bergen. Mm. Jag tänkte, jag känner mig skyddad av. Jag visste att han skulle skjuta ändå. Så att, men, vad sa du? Jag visste att han skulle skjuta ändå, men... Hur visste du det? Han är mesig. Alltså, jag ser ju på honom. Alltså, varför ska han gå och visa upp ett gevär på torget? Så, alltså, jag tror han är... Han är nog lite smartare än att skjuta någon på torget framför en jävla massa folk. Mm. Du sa samtidigt att han luktade sprit. Hur tänkte du då? Ja, han var ju alkis, det vet jag att han är. Han kör ju rattfull, alltså, men ja, alltså... Ja, nej, jag tror vi har fått fram det jag vill veta i alla fall, så jag stannar där. Tack. Inga frågor. Holgersson? Nej. Advokat Öster? Nej. Advokat Severin? Ja, fattar jag det rätt, Edvin, där om du filmar hela händelseförloppet, även den här diskussionen på torget? Mm. Mm. Men det vill inte polisen ha. Jag sa det till dem. De bara, ja, men har du videon på det här med vapnet? Ja. Och de bara, ja, okej. De vill inte ha de andra, men jag har dem i mobilen nu om ni vill se dem. Men det tror jag inte ni kommer att ta och se ändå. Det är lite sent. Men ja, precis. Du hade filmat även inledningen? Alltihop.
Du sen det här så sa du att han var berusad, för det visste du, därför att han var alkoholist, om jag förstår det. Ja, men han är ju alkoholist. Ja, okay. Alltså om man kommer till tåget stinker sprit efter att man kört en bil, stinker sprit sådär, man fattar, han är alkoholist. Nej, han är alkoholist, men ja. Att han stank sprit sådär, det var viktigt att berätta liksom. Faktiskt, alltså kommer till tåget berusad sådär, det är rätt så onormalt. Jag frågade att du har ju hört från polisen nämligen, det kommer du ihåg, right? För ja. Det med den 22 september som ju... Ja, visst. Ja, och då har du inte berättat någonting om att du upplevde att han var berömd sådär, att han stack. Ja, hon frågade ju bara mig om videon då och vad jag hade sett. Alltså hon frågade inte om jag hade känt någon lukt om någon sprit, men jag tänker att jag tillägger det, för han var ju det. Ja. Och om jag har förstått rätt så är du och Albin, Max och Melke kompisar. Ja. Har ni pratat mycket om den här händelsen efter det här eller? Ja, det var väl då. Alltså de veckorna då, men efter det, nej, inte fram tills, men inledningsvis där så har ni snackat. Inledningsvis, vad betyder det? Ja, då efter händelsen precis så hade ni, det var ganska naturligt att ni hade pratat om, alltså ni hade varit med om och sådär. Ja, det mest att vi ska dyka upp och så. Ja. Ja, tack. Då avslutar vi. Ja, varsågod, och då kan du få berätta om dem också. Jag förstår inte riktigt, var ska jag börja, vad ska jag berätta? Åklagaren har ju påstått att du har haft en del vapen hemma som du inte ska ha haft licens för. Okej. Ska vi börja med vapen eller ammunitionen? Du kan börja med att berätta om vapnen. Det som åklagaren har sagt att det ska vara ett hagelgevär, 3 kulgevär, 2 revolver, en pipa och sen så ska det vara 35 skarpa hagelpatroner och 4 skarpa kulpatroner. Ja, vi börjar med vapnen då. Hagelgeväret och de andra kulgevärerna, det är sånt som jag har fått ärva utav min far. Jag har bara behållit dem för att jag skulle plocka av skruvar och andra användbara delar, därför att jag skruvar rätt mycket med vapen åt kamrater och bekanta. Och jag har ju behållit dem tillfälligtvis då för att jag ska kunna ta reservdelar av dem. De har inte haft något värde förutom skruvar och hylsor och sånt där. När det gäller revolverna så är bägge två licensfria. Den ena som är svart, som man ser på bilderna där, den har jag blonerat om och, ska man kalla det för, piffat upp och gjort snygg. Så att den är i nyskick. Men den är fortfarande tillverkad 1860. Det är en Remington. Och det borde ju NFS veta om hur en sån klassiker ser ut. För det är en av de vanligaste svartkrutsrevolverna som finns i världen. Det är från andra inbördskriget i Amerika. Mer än det finns det inte tilläggande att jag har givetvis då bytt ut sikte och kon på den mot modernare. Den andra kromade där, obestämd revolver, också en svartkrutare som jag har behållit för att jag skulle kunna ta skruvar och grejer till någon annan gammal gevär eller pistol. Finns ingenting mer att tillägga om det. Hagelpatronerna är sådant att jag har själv haft en kaliber 20 för en tid sedan och de har blivit kvar, men jag har ju kamrater och bekanta då som provskjuter sina bössor hemma hos mig då ju, och när vi jagar hemma hos mig också, och då har de fått hagelpatroner av mig då, för att jag har ju inte själv nu längre då en kaliber 20 längre. Resterande där har jag behållit för att när man har rätt utrustning som jag har, så plockar jag ut kulorna från de andra patronerna och återanvänder kulorna och laddar om till de vapen som jag har då. 30-06, det är samma kula som jag har i min 308 etc. och sånt där va. Så det har bara blivit så att de har blivit liggande kvar, att jag inte hunnit plocka ut dem, tömma dem eller deaktivera dem som det heter. Ska vi se om jag klarar någon fråga?
Precis. De här hagelgevären och kulgevären, du sa att det var arv från din far och så. Och du skulle använda dem för att ta reservdelar och lite så. Men du är medveten om att man behöver licens på dem också? Ja. Ja. Okay. Hur länge har du haft vapenlicens ungefär? Ja, jag vet inte när jag skaffade min första vapenlicens, men det måste ha varit i 17-18 års ålder. Så länge sedan? Ja, så det är ungefär en 45-50 år sedan ungefär. Så ska jag utgå då från att du har sysslat med vapen och så här under en längre tid då? Ja, jag började jaga och fick följa med när jag var 4-5 år sedan. Hade jag hållit på så. Och din försvarare sa här att du var utbildad vapensmed, kan det stämma? Ja, det också. Och du hade jobbat med vapen? Ja. Ja. Och den här revolvern. Jag tänker på den du hade blonerat upp. Blonerat om. För det var en av mina frågor att man kan nästan tycka att den ser nyare ut än 1890, ja. Bara rent det är väl det jag sa, att jag har ju blonerat om det, då putsar man metallen, gör den blank, fin, tar bort alla repor och sen kokar man det i ett speciellt bloneringsbad som man kokar, som är giftigt, och sen så har man blonering på den igen, för att alla svartkrutsvapen rostar oerhört fort på grund av svartkrutet. Så är man inte noga med att skölja av dem och putsa dem när man väl använt dem, så blir de ganska snabbt dåliga i skicket och utseendemässigt. Och vad var det du hade justerat på den, sa du? Sikte och korn. Och jag antar att du inte håller med om NFCs bedömning. Absolut inte. Okay. Jag vet, hur vet du att den är tillverkad för innan 1890 då? Ja, det vet man ju på nummerserien och utseendet, för att det finns inga sådana nytillverkare att köpa någonstans. Allting kommer från Remington-fabriken i Seattle, tillverkat då i USA. Ja. För de skriver ju här att vapnet saknar märkningar som kan härledas till någon tillverkare. Det är de som inte vet vad de ska titta efter. Okay. Jag kan visa var märkningarna sitter, och den är nummerriktig. Både hane, stomme, trumma. Okej. Okay. Har du provskjutit den någon gång? Ja. Funkar? Ja. Okay. Och den här... Och den här andra revolver, den silvriga. Är det samma sak där, eller? Nej, den har jag inte gjort någonting åt. Den har jag bara behållit för att kunna plocka skruvar. Den är alltså inte användbar på något sätt. Nej. Är den också tillverkad innan 1890? Ja. Här saknar du ju tillverkningsnummer på den. Ja, det gör det säkert. Men du vet om att även obrukbara vapen som kan göras om till brukbara vapen... Ja, men det stämmer ju inte riktigt. Det är för att det är tillverkat före 1890 och det är inte byggt för något patronladdat, så är det licensfritt. NFC skriver ju ingenting om åldersbestämning här. Nej, jag kan inte skylla deras kompetens på någon annan. Det är deras kompetens som inte är tillräcklig. Okej. Okay. Så hur ska jag tolka det? Ska jag tolka det som att... Som att du beskriver ansvar på grund av just att den är från innan 1890. Och ej patronladdad. Ej patronladdad, okej. Okay. Det finns inga förvaringskrav eller någonting på sådana här gamla vapen. Hagelpatron och kulpatron, eller hagelpatronerna. Du är medveten om att man får... ha ammunition som också man har licens för kring vapen och kalibermodell och så. Ja. Ja.
Men här var det du hade haft kamrater som jagar och som vill provskjuta. Ja. Ja, okay. Och även kulpatroner använder du som slags som reservdelar. Okay. Mm. Och det har blivit liggande, sorry. Ja. Primecrime.se. Du, den här pipan, kaliber 308. Kaliber 30. Kaliber 30 då. Det har inget serienummer ju. Inget. Varför har du slipat bort det? Jo, det är så här. Man byter pipprofil på vissa gevär och allting för att förändra, heter det, vikt och utseende och allting. Och då svarvar man om piperna från stor dimension till liten, och ibland så flutar man dem och ibland så gör man dem koniska, tapper och allt detta då. Och jag hade börjat med det och inte slutfört det. Så därför är då numren bortsvarvade, bortslipade, eller svarvade, inte slipat, svarvat bort dem då ju. Och för att jag var inte färdig med den. Den skulle göras i ordning i patronläget. Den skulle gängas om i baken till en längre gänga. Den skulle krönas om i mynningen. Och sen så skulle den flutas. Flutas, det är när man gör längsgående räfflor för att ta bort vikt men ändå behålla styrheten i pipan. Hur många pipar hade du totalt? Ja, 4, 5, 6 tror jag, eller vad måste det vara. Mm. Jag har sett bilder på sidan 120 och sidan 121. På sidan 120 så ligger där ju de licenspliktiga vapnena som du har licens för. Där ligger 3 pipor. Som du också har licens för i ditt registerutdrag. Sen på sidan 121 så är det ju en till pipa. Och den pipan är ju från de andra vapnena som du inte har licens för. Så då är ju min fråga, om vi redan har dina pipor omhändertagna av polisen, hur kan du mena att det här är en av de piporna som du skulle ha licens för? Jag vet inte hur det gick till, men det var så här att jag har inte fått en förteckning på vad de har plockat och inte plockat. Men det ringde en kvinna från polisen i Malmö som inte kunde reda ut detta med piporna. Vilka piper som var vilka och vad de var, för de saknade piper. Så jag vet inte alls hur de har fått ihop det. Mm. Jag var inte närvarande. Nej. Och de som där finns, tillverkningsnummer och serienummer, de är ju omhändertagna och jämförda ju. Men alla de där piperna har inte nummer ju. Nej, precis. Så det var en pipa här ju som inte hade nummer som du inte hade licens för heller ju. Det är ju min slutsats av det hela. För att som vi ser på bilden på 120-121, där är 4 pipor. 3 av piporna ligger bland de licenspliktiga, de du har tillstånd för. Sen på sidan 121 så finns det en till pipa som ser ut att vara den som nu är föremål för vapenbrottet, så att säga. Så jag förstår inte riktigt hur du menar att det ska vara samma pipa som du har licens för det verkar inte stämma enligt bilden. Nej, då kan jag inte hjälpa dig förklara det på något sätt. Nej. Men du är medveten om att man behöver tillstånd för även vapendelar och pipor, så att säga. Licenspliktiga vapendelar, ja. Mm. Även ljuddämpare och så. Vissa ljuddämpare, inte alla, inte nu längre. Nej. Det är borttaget. Okay. Varför är vissa tillverkningsnummer borta på de här vapnen? Jag höll på att bearbeta piporna för att göra om dem i olika profiler och olika vikter. Och då svarvar jag och slipar jag och då försvinner märkningen. Jag tänker på kulgeväret på sidan 178. Varför måste man ta bort ett tillverkningsnummer som ska finnas vid utkastarhålet? Sidan 178 längst ner, meningen där. Jag ska bara leta fram det. Mm. Det blir paginering.
Det är det här kulgeväret som har kikarsikte och någon form av ljuddämpare. Ja, det där är en, ett arv från min far, så det kan jag inte säga något mer om. Okay. Men du håller med om att ett tillverkningsnummer är rätt viktigt att ha på ett vapen? Eller? Ja, självklart är det. Mm. Och du, de här vapnen du hade licens för, har du fått tillbaka dem? Nej. Nej, de är fortfarande omhändertagna av polisen. Okay. Även de licensfria vapnen också. Ja, precis. Det är bland annat de som vi behandlar här idag. Några av dem. Och jag kan ställa en generell fråga. Hur tycker du din hantering av de här vapnen och ammunition har varit? Ja, normal. Är det normalt att ha ammunition ute utanför vapenskåpet? Ja, när man håller på med det. Mm. Är det normalt att ha vapen utanför? Ja, när man håller på med dem. Okay. Mynningsladdar, gevär och allt sånt där. Finns det inga restriktioner på hur man ska förvara. Så givetvis har jag haft mynningsladdar, gevär utanför vapenskåpet. Och luftgeväret också. Mm. De också beslagtog, men det fick jag tillbaka efter 2 veckor. Mm. Varför vet jag inte. Och de här tillståndsfria hagelgevären och kulgeväret som är närmare bestämt svartkrutsgevären och så. Mm. Och det här, ja, vi kan börja med dem. Vad var syftet med dem? Varför har du dem? Ja, jag tänkte säga det att om man är intresserad av vapen och skytte och allt detta så är det många av oss som tycker det är spännande och intressant att hålla på med vapen från inbördeskriget och vi hade på 1800-talet och allt detta. Och händer också någon gång ibland då att jag tar något med mig och åker till Norge, för där får man jaga med dem. Mm. Sen är det också att det är värt pengar, så det är bättre än pengar på banken om de är i rätt skick, man kan hålla dem i rätt skick. Mm. Så att det är ett mycket stort intresse. Fungerade de här? Ja. Nej, inte alla. Det som hängde på väggen fungerade inte. Det här som polisen kom och beslagtog den 20 augusti. Ja. Där fanns ju ett 20 augusti. Ja, jag ändrade igen. Jag ber om ursäkt. Det framgår sida 12 där i det här tilläggsprotokollet. Där var det ju ett kulgevär, ett svartkrutsgevär där som anträffades i ditt vardagsrum. Ja. Som stod lutat mot en byrå där. Funkade det? Ja. Sen fanns det också andra kulpatroner som påträffades på något bord och även i vapenskåpet och så. Det stämmer. Ja, alltså, jag kan ju inte ansvara för vad polisen plockade med sig första gången och andra gången. Förutom att andra gången så tog de ammunition till det här sista geväret. Det är en chassepott, en fransk bössa. Och det är laddat original med svartkrut, men jag har inte laddat det med svartkrut utan jag har laddat det med ett svartkrutssubstitut. Mm. Som inte är så brandfarligt och allting. Okay. Då är man tvungen att tillverka patroner själv, för det finns inte att köpa någonstans i världen. Och då får man gå ut på YouTube och allting och kolla och mäta och adona och allting, va. Och så får man hålla på och experimentera så man får fram någon sån här rätt laddning. Att kunna skjuta precision med den, för det är både nationella och internationella tävlingar med sådana gevär. Varför förser man en sån gevär med ett rödpunktsikte? Därför att då kan man se precisionen mycket bättre. För att öppna riktmedel, när man är gammal som jag, och ska se över korn och sikte, då ser man jävligt suddigt.
Och då är det svårt att avgöra precisionen på 25 meter och 50 meter som det är de tävlingsavstånden som man skjuter med detta geväret. Okay. Så för att hitta rätt laddning, blandning, alltså då kula, vikt, krut och allt sånt där, så är det enda sättet att göra det. Det är att anställa någon som är ung och har bra ögon, eller så sätter man på ett rödpunktssikte. Tycker du det var ett kraftigt vapen? Kraftigt i den meningen, alltså... Primecrime.se. Ja. Vi har ju läst här från NFCs utlåtande att den har... Min 9362, som jag också har licens för, den är 10 gånger kraftigare. Mm. Så det där är helt oväsentligt. Mm. Behöver man det för ett vapen som är tillverkat för 1890? Ja, det är designat och tillverkat i Frankrike. Det är så? Ja, det är ingenting som är... Ingenting som är ändrat eller tillagt. Det är ett originalvapen från Frankrike. Mm. Så att det är inte jag som har byggt det. Ja. Det är ett tändnålsgevär också. Och de här halvmantlade kulpatronerna? Det finns inga halvmantlade kulor till det vapnet. Nej, inte till det, men du hade det... I botten på ditt vapenskåp i köket. Ja, det har man när man jagar. Mm. Elmantlar använder man till toppfågel och till övningsskjute. Och mantlar, eller halvmantlar eller djupmantlar, där har man till jakt. Mm. Mycket enkelt. Mm. Jag avvaktar så länge. Tack. Får svaret någon fråga? Ja, vi har ju förstått här att du är väldigt kunnig och väldigt intresserad av vapen och vapenteknik. Och även då att skjuta, antar jag. Ja. Okej. Har du tävlingsskjutet och så? Ja. Har du gjort. Och jakt då? Jo, det är i stort sett ett par gånger i veckan ibland. Och sen kan det dröja en vecka eller månad. Och sen blir det ingenting. Och sen blir det var och varannan dag. Och sen nu sen när grisarna börjar komma också då, så sitter man ju uppe på morgon och kvällar och vakar på grisar och sånt där också. Ja. Men nu är det färdigsuttet för dig här. Ja, precis. Okay. Och vi har ju pratat om det. Du är medveten om det. Att dina vapen är omhändertagna. Ja. Och att du är medveten om att oavsett hur det landar här så kommer du inte få tillbaka några vapen. Ja, det jag inte köper det argumentet att mina licensfria vapen exempelvis skulle vara farliga för mig eller någon annan. Nej. Jag menar, det är för mig som att du tar min kniv så går jag in på ICA och köper en ny kniv. Alltså jag har inget brottsligt förfarande eller något tankesätt att jag ska åka omkring och använda detta i orätta händer eller någonting. Nej, det finns inte. För att det för mig så är det ju en amputering av mig, för det är mitt liv och har varit så i många, många år. Just det här med jakt då, innebär det att du har ditt sociala liv också? Ja, i samma... ja mitt sociala liv då, det är ju jakt och med mina kompisar och hundar och jakthundar och allt sånt där. Det innebär det att det har kommit till vägs ände, så att ja, säga? Det är... Jag har ingen hund längre eller någonting sånt där. Min fru har en hund, men det är en sällskapshund. Så jag har allting sånt i avskuret och jag är amputerad, som jag säger. Mm. Och att du var intresserad och kunnig här med vapen, det förstod vi här och förhöret tidigare. Men jag får också att du berättar för mig att du jobbar på något museum. Eller? Ja, jag har jobbat också på Hässleholms museum där på militäravdelningen. Så jag har skruvat och hållit på med stridsvagnar och kanoner också. Nu är ju alla dina vapen här är ju då omhändertagna. Mm. Och kan det vara en intressant fråga, värdet på detta, hur bedömer du det? Vad är liksom de här vapnen som du... Om jag slår ihop det i en klumpsumma så låter det ju mycket, men exempelvis då den ena bocken där som de inte ens har skrivit namnet på, som är en Perassi. Det finns bara två sådana i hela Europa. Bara den betingat värde av 40 000. Drillingen, du kallar det för kombinationsvapen, men det är en drilling. Den kostar 25 000. Så slår man ihop bara jaktvapen eller Sauer med alla piper, då har du 45-50 000 med alla piper.
Så att jag säger att bara jaktvapnen, det är över 100 000 kronor. Och det är i stort sett nästan lika mycket med de här svartkrutsvapnen. Den här svarta revolven kan du hitta i ett dåligt skick på Blocket eller Tradera. Men då kostar den 18 eller 19 000. Så att 200 000 kronor ungefär är väl vad jag berövar på. Ammunitionen är likadant där, även den som jag har licens för. Ett 20-paket ammunition, det kostar ungefär 700 kronor idag. Vi ska se här, titta något på de här punkterna där du hade bestritt ansvar. Och då har du redan berättat om de här revolverna. Och du vet då att de är tillverkade för... Jajamensan. Och lämnar man in en sån här revolver till en vanlig vapenhandlare eller något liknande, så kan de ju titta på det och säga exakt vad det är för något. Okej. Okay. För det finns ju i de här utlåtarna, så står det ju inte någonting om någon ålder, vad jag kan se. Va? Nej, de står och sätter på det där. Man gör bedömningen beträffande den här revolven som du hade blånerat om här då. Så säger man att i beaktande av vapnets utseende, dess material och tillverkningsdetaljer görs den samlade bedömningen att vapnet är tillverkat efter 1890. Men det menar jag, alltså utseendet då, är det beroende på att du har blånerat om den? Precis, utseendet är för att jag har putsat upp den och blånerat om den. Det är ungefär samma sak som du har en gammal T-Ford. Du får inte lacka om den, för då är det ingen T-Ford längre. Eller? Nej. Okej. Och den här andra revolven där det saknades trumma, och innebär ju då att det inte går att skjuta mer än ljudet. Hur vet du att den är tillverkad för 1890? Ja, det ser man på designen och utförandet. Och vet du vart den tillverkade den? Någonstans i Belgien, förmodar jag. Okej. Och slutligen den här pipan då. Om jag har förstått det rätt, så menar du att det är... Om man tittar på dina vapenlicenser, så fanns det på sidan 114, så är det då en 202 Classic. Ja, det är ett 308 eller kaliber 30 pipa. Men patronläget är ju inte färdigt i den, så den är bara... den heter ett... ja, jag kan kalla det för en 308, va? Men det är ju inte sant när den inte är färdig i patronläget. Man kan göra om den till en 30-06, en 300 Winchester Magnum eller vilken kaliber 30 man vill. Men det är just den pipan med det serien. Nu kan man se en 48-530 som du har slipat bort. Då. Ja. Varför slipar man bort serien? Ja, därför att jag ska ändra profilen på pipan. Okej. Men sen hade du då för avsikt att... Ja, precis. För att aktivera in det. Jajamensan, samtidigt som jag också skulle ta och gänga pipan så man kunde använda ljuddämpare på den. Vilket den inte är färdig. Den är inte färdig. Jag kallar det för ett ämne. Så att om det är någon pipa som inte stämmer, så är det i vart fall inte den här pipan då. För den, det vet du att det är den som du har bearbetat och den som du pratar om här. Ja, tack. Tack. Då avslutar vi för att... Varsågod, Clara. Tack så mycket. Det här är ju en händelse från över ett år sedan nu. Ja. På torget i Vinslöv. Och där det hände någonting. Jag vill att du berättar var du inledningsvis satt någonstans när du såg någonting. Och sen berättade fram till du... fram till det avslutades helt enkelt. Så har jag frågor därefter. Så varsågod. Tack så mycket. Jag satt inne på pizzan och käkade. Det var en som sa att... Är det inte en hagelbössa? Och jag tittar över torget. Så ser jag en silhuett. Och någon som går in i bilen. Sätter sig. Sen kör bilen sakta upp mot torget. Och jag tycker jag känner igen Göran. Så jag tänkte, det kan det inte vara då, tänker jag. Men jag gick fram till bilen och tittade in, och där var
Låg hagelbössan på höger sida så. Så den som höll i den har nog varit högerhänt. Och det är ett ljuspunktsikte. Heter det? Ljuspunktsikte. Så säger han att du vet inte vem jag är, så. Men nu vet jag. Vi har jagat ihop. För länge sedan. Så jag sa bara kör hem och lås in. Sen kör han lugnt därifrån. Primecrime.se. Och den här pizzerian du satt på, var låg den någonstans? Mitt över. Bilen stod vid Julias livs. Mm. Sen har vi torget, sen har vi pizzerian. Och det är inte så långt. Så det du satt rakt över? Rakt över. Okej. Okay. Satt du inne eller ute? Eller? Inne. Inne. Så det är därför jag gick ner och allt, eftersom jag kände igen han. Okej, okay, kände du igen bilen eller kände du igen kände personen igen som körde? Nej, kände igen Göran. Okej, okay, och han så körde? Tänkte det kan inte stämma då. Men det gjorde det. Okej. Okay. Och vad sa du då till Göran när du stack in huvudet i bilen? Kör hem och lös in vapnet. Mm. Du sa ingenting inledningsvis var? Nej, jag var inte så sugen på att stå där så länge. Nej, jag förstår. I ett förhör som hölls med dig den 26 september här, sidan 73, första stycket längre ner där, med rättens tillåtelse. Ja. Eftersom man visste vem Göran var, kände han sig inte rädd utan han gick fram till Göran och stack in huvudet i bilen och frågade Göran något i stil med, vad fan håller du på med? Ja, och kör hem och lås in vapnet. Ja. Så det stämde ju. Och Göran svarade honom typ, du vet inte vem jag är. Mm. Men det visste Henrik eftersom han hade jagat ihop ett par gånger. Och det här med, vad fan håller du på med? Vad är det? Kan det stämma som du har sagt så till polisen där, i det förhållet? Att du sa så till honom? Ja, men det kan man väl. Det är en naturlig reaktion. Absolut, men om det står antecknat så i förhör, kan det stämma att du har det sagt kan det mycket väl stämma. Mm. Och det här vapnet du såg, vad var det för vapen exakt? För mig var det en hagelbock med ljuspunktsikte. Mm. När du säger en hagel... Det var peperna så. Okay. Den sida. Och ljuspunktsikte? Det är bara som du tittar, det är en röd prick. Inget som löser, det är en röd prick. Okej, så det är inte ett så kallat rödpunktsikte då? Jag vet inte hur man benämner det. Du säger ljuspunktsikte, jag vet jag inte. Jag ser bara pricken i den. Okej. Det är ingenting som... Men det var ett sånt som var monterat på den? Det satt en sån, det brukar vara ljuspunktsikte. Okej. Så det var inget riktigt nej, kikar? Nej, det har man inte på en hög. Nej, jag vet inte som sagt, men bara så att alla är med på, på vad det var du såg. Såg du någon färg på den eller liksom var det något annat som stod ut? Nej, det var väl som brukar brann och vanlig blånerad paper. Och det var någon som sa att där är någon med något vapen eller vad var det du sa? Det var mer som en frågeställning, alltså är det där liksom? Ja. Såg du någonting då? Jag tittade upp och såg han stå upp. Bilen. Snabbt in. Så jag såg bara någon sekund. Okej. Okay. Men sen såg jag den i bilen nu. 10 meter därifrån. Okay. Så du gick ut och hade Göran hunnit köra något varv då? Eller hur ska nej, han bara snedde lite upp över. Så han stannade. Ja. Och det var då den här jag dialogen? Jag kollade in. Ja. Okay. Okay. Inga mer frågor. Tack. Tack så mycket. Advokat Holgersson? Nej, tack. Advokat Östom? Advokat Sörin? Ja, jag har några frågor också. Okej, okay, tack så mycket. Har du sett att någon har varit ute i den där bilen med den här bössan? Det var ju en person till som satt bredvid Göran. Förlåt? En person till som satt bredvid Göran, för Göran körde.
Ja, just det. Men kan du berätta vad, alltså dina upplevelser av det här, att någon, om någon person har varit ute i bilen och vad du, alltså dina iakttagelser där, vad man har gjort och vem det var? Vem det var vet jag inte, för jag känner inte igen. Jag har inte sett han innan. Nej, men Göran har du sett innan? Jajamän. Ja. Var det Göran som var ute i bilen? Nej. Och vem var det som var ute i bilen då? Det vet du inte, eller? Nej. Och när du kom fram och konfronterade Göran som körde bilen, hur många personer fanns det i bilen? Hur många? Ja. Två. Två stycken. Och är det någon av de två som har varit ute i bilen med det här? Han som satt i passagerarsätet var jag ute. Eftersom jag såg när han satte sig ner, då sticker vapnet upp. Ja. Är du övertygad om det, att det var på det viset? Ja. Så det är inte Göran som har varit ute med någon vapen? Nej. Mm. Ser du vad den här personen som är ute ur bilen, vad han gör med vapnet? Jag ser bara när han sätter sig i bilen. Okay. Det är vad jag ser. Och efter det? Han var väl kanske 17, jag vet inte. 17 år eller? Ja. Sånt. 16-17 gånger. Och när han sätter sig i bilen, vad händer sen? Sen kör han, ja. Okej. Och är det direkt efter att personen har satt sig, eller? Ja. Så det utesluter att det är Göran som har varit ute i bilen med vapnet? Ja. Ja, tack. Tack. Då, ja, åklagaren, varsågod. Har du druckit? Va? Hade du druckit? Ja, den har bärt min pizza. Den har bärt sig. Mm. Och du sa du var på andra sidan torget där. Ja. Mm. I förhör så har du ju uppgett slutet på sidan 73-74 där. Med rättens tillåtelse någonting om något tunnelseende. Kommer du ihåg vad du sa till polisen? Nej. Nej. Jag har inget tunnelseende. Killen som Henrik sa höll i vapnet var 16-17 års ålder, finnig, ljushårig. Henrik kan inte minnas om han var klädd eller vilka färger han hade på kläderna. Han menade att han fick tunnelseende och det enda han såg var vapnet. Han uppfattade inte vad som hände runt omkring överhuvudtaget utan hade blicken på vapnet. Det är ju typ en sekund jag tittar. Jag är inte så sägen på om den personen gör så. Nej, det förstår jag. Så jag var Karolin, så jag ville bara se om det var ett vapen. Mm. Mm. Jag förstår. Ingen för det var ju inte så säkert på att stå där och prata en massa. Nej, jag förstår. Ja, det är en hagelbuss. Crimecrime.se. Jag var klar med det. Ja. Ingen mer fråga. Då avslutar vi förut.